Jag är inte så duktig på att tala. Nej, inte jag heller. Men vi klipper. Vi klipper och klistrar. Jag vet inte, är den igång? Ja. Hejsan. Du är från Danmark, va? Ja, exakt. Hur kom det sig att du kom till Sverige och började engagera dig? Ja, det är en bra fråga. Det är länge sedan jag har kommit till Sverige. Ja, nu är jag ju med här i vad kan man kalde det, frihetsrörelsen, og med på demonstrationer for at vi måste säga nej til korruption. Den her skal du vise, du kan ikke gjemme den. Ja, men det er viktigt at ställa upp. Ja. Ja, exakt. När vaknade du? Jag vaknade, det är länge sedan. Det är kanske 2007 ungefär. När jag började att lära lite om de här frågorna kring 9/11. Aha. Allt det här med hur byggnaden kollapsade. Og de her arkitekter og ingeniører fra 9/11 Truth, som holder på at berette om sandningen omkring det, der forstår man jo, at om medierne går ikke rapportere om det, de siger, og politikerne holder på med det her narrativ med Al-Qaida og sådan der. Så forstår man, at der er noget fel på det, på hele samfundssystemet. Du menar att de försöker få oss att tänka på ett speciellt sätt som inte stämmer? Att de försöker få in oss i någonting? Ja. Det var ju kontrollerade sprängningar som gjorde att de här tre byggnader kollapsade. Den tredje byggnad 7. Ja. Det var inget flygplan som flög in eller? Exakt, nej. Men det var ett flygplan som var på väg, men de som var ombord på flygplanet förhindrade det. Ändå så föll den byggnaden. Okay. Jag tror det. Ja. Jag vet i alla fall, det var lite eld i byggnaden. Mm. Det brann lite där. Ja. Men ändå, det borde inte vara tillräckligt för att det skulle kunna kollapsa i fritt fält på det sättet. Nej, jag förstår. Det är mycket som det ska. Ja, det är mycket som det ska. Och det är ingenting som blir tagit upp och blir debatterat. Nej, de blundar för det. Ja. Och det samma med hela det här coronacirkus. Den andra sidan av saken, man pratar ju inte om det heller. Finns det i det hela taget någon pandemi? Enligt de här statistikerna som vi har, finns det i det hela taget? Det är inte fler som varför pratar man bara om vaccinerna? Kan man inte prata om kost, livsstil och sådär? Det går inte. Och det är konstigt att man inte kan ta med hela bilden. Ja, men vet du varför man inte kan det? För att det handlar inte om hälsa. Ja. Det är någonting som de har bestämt från början att... Får jag ta bild på oss? Det kan du mycket väl få göra. Nej. Ja, det är du, ja. Det är jag. Ja. Får jag inte göra det? Ja. Vad säger du om det här? Jag vet inte vem du är. Du kanske är den värsta terroristen. Nej, jag är... Ja, kanske. Men nej, nu... ja. Jag har inte kommit så långt ännu. Jag kanske kan bli. Jag har inte kommit så långt. Jag vet inte. Men du är från Finland. Du kan finska, va? Jo. Kan du säga någonting på finska? Nej, mitä hän tässä nyt voisi sanoa. Ymmärrätkö, mitä mä sanon? Ymmärrätkö? Förstår du? Nej, ett ymmärrä. Ett ymmärrä. Ett ymmärrä. Det betyder att du förstår inte vad jag säger. Hade du några tankar om det finska eller? Nej, ja. Det är jättekul att du som finne kommer hit och... Men jag bor ju här i Stockholm, vet du. Så men ändå. Ja, jag kunde ha flyttat hem också. Det kunde jag ha gjort. Nej, men du som finne i Stockholm... Filmar du här nu? Ja. Tänker du lägga ut eller? Nej, om det är okej. Men alltså, vi klipper bort alla dumheter.
Jag måste be dig att inte lägga ut en film med mig. Nu är det så här. Jaha. Det är helt okej. Men vi kan visa en privat film. Ja, men jag kommer inte lägga ut det om du inte vill det. Men jag är inte det, för jag håller precis på att söka jobb nu. Jag har varit arbetslös så många år. Vad är det för jobb du söker? Men nu filmar du hela tiden. Ja, men jag kommer inte lägga ut det. Ja, men det kan vara kul.